22. Jajamän, stämmer bra. Nu jävlar. Mm. 20. Tio. Fem. Fyra. Tre. Två. Ett. Kör. Höger sex. 350. Vänster fem. 60. Krön 80. Alltså det är vänster fem. 60. Krön 80. Höger 5 minus halv lång 40. Vänster 3 nyper. Vänster 3 nyper. Höger 5 minus över krön ner till höger 5 80. Vänster 5 till höger 2 över krön bakom huset. Alltså höger 2 bakom huset. Vänster 4 plus ner över krön. Varning mellan räcken. Vänster 5 i krön 60. Höger 5 minus 100. Höger 5 över krön till höger 5 minus över krön. Omgående vänster 3 minus smal. Till höger 3 minus sten inner. Till vänster 3 plus. Halvlång nyper något över krön smal. Till höger 4 plus över krön. Nyper 2 plus. Alltså höger 4 plus nyper 2 plus. Varning sten inner. Öppnar över krön. Smalt. 50. Höger 4 plus till vänster 3 minus över krön. Till höger 6, 60. Vänster 4 plus 40. Vänster 5 till varning. Höger 2, sten inner. Sten inner, 40. Vänster 4 minus, sten inner. Höger 6 över krön, 80. Höger 5 öppnar ner. Lyft 120. Dubbelvarning, höger 6 över lyft. Till dubbelvarning, höger 5, mellan räcken upp, 80, höger 3 plus, till vänster 5, över krön, till höger 4 minus, till vänster 4 plus, 40, höger 4, förbi lada, till vänster 4 plus, öppnar över krön, och nyper halvlång över litet krön, vänster 5 minus 60, vänster 5 över krön, 40, höger 4 plus sten inner. Till vänster 5 på asfalt. Ja, krön dubbelvarning ner höger 4 minus till vänster 2 minus smalt. Vänster 2 minus smalt. 60. Höger 5 nyper 3. Höger 5 nyper 3 100. Litet krön 200. Höger 5 60. Ja, höger 1 i vägskäl, trångt mellan lader och grus, 200. Här blir alltså trångt mellan lader. Skitbra Emil, jävlar vad bra du kör nu. Höger 5, 150. Vänster 5 minus över krön, 150. Vänster 4, 300. Där gäller det fart ut, gäller det fart ut. Kom igen, kom igen, kom igen, gå på bara. Höger 5, minus över krön, sten inner. Vänster 5, 150. Ha fart, ha fart, ha fart, ha fart. Vänster 6, över krön, 250. Ja. Höger 4, minus över krön, nyper 3. Varning, nyper 3. Smalt, det blir smalt här också. Krön i vänster 4 minus. 150. Fan vad grymt bra. Höger 4 plus över krön. Vänster 5, 80. Dubbelvarning vänster 2 nyper. Dubbelvarning vänster 2 nyper över krön. Till hårnål höger vägskäl. Till hårnål höger vägskäl. Sådär jag vet du. Till höger 2 minus. Vänster 2. Till höger 4 till hårnål vänster. Höger 4 till hårnål vänster plus 120. Det är lugnt. Ja, det är lugnt som helst.
Höger 420, 13 km kvar. Höger 5, minus över krön 80. Höger 4, nyper 3, plus över krön smalt 60. Höger 5, vänster 2, varning, sten inner. Vänster 2, varning, sten inner, 80. Vänster 4, lång sten inner till krön. Höger 4, sten inner, 50. Krön 80, höger 3, varning, sten inner. Vänster 5, 60. Höger 3. Ja. Vänster 5, 60. Höger 5 till krön, 60. Höger 4 plus 40. Öppen vänster 1 i vägskäl, trångt. Öppen vänster 1 i vägskäl, trångt. Till krön 80. Hårnål höger i vägskäl. Till vänster 5, 250. Så det är jag. Det är bra. Ja då. Vänster 5 minus 100. Där ja. Jajamän. Ja. Vänster 6 till höger 4 plus sten inner, öppnar över krön 30. Vänster 4 plus höger 3 minus 120. Höger 5 150. Vänster 4 plus, öppnar och nyper något 40. Höger 4 plus 120. Höger 6 80, varning, vänster 2 plus, höger 2 omgående hårnål vänster. Alltså vänster 2 H, höger 2 omgående hårnål vänster i vägskäl, sten inner. 200. Ja, det är lugnt, det är lugnt. En mil kvar. Vänster 6, 200. Krön 80. Krön, varning, vänster 3 förbi vägskäl till hårnål höger plus. Alltså varning, vänster 3 förbi vägskäl till hårnål höger plus. Nyper till vänster 4. Till öppen vänster 1 i vägskäl, sten ytter. 80. Höger 2 minus. Vänster 5 till höger 6. Bra, till ja. Vänster 3 minus över krön. Halvlång 60. Höger 4 plus 60. Vänster 4 plus nyper något 100. Dubbelvarning vänster 5. Krön förbi lada. Till vänster 3. Trångt. Alltså vänster 5 förbi lada till vänster 3, trångt. Mellan träd till höger 3 minus. Till höger 3 minus. 80. Höger 5, vänster 6 till krön, höger 6. Kinks 200. Nu går det bra igen. Ja, nu går det riktigt bra igen. Vänster 4, 80. Höger 5 över krön, 100. Asfalt till öppen vänster 1 i vägskäl. Asfalt till öppen vänster 1 i vägskäl. Här. Smalt. 60. Vänster 5 extra lång. Höger 4 plus 60. Höger 5 över krön till vänster 4. Till höger 3 250. Alltså till höger 3 250. Vänster 3 minus 60. Så vänster 3 minus här 60. Höger 4 halvlång öppnar. Vänster 6 över krön 50. Vänster 4 plus. Den är här han eller? Ja. Kommer vänster 4 plus. Höger 5 120. Höger 2 plus öppnar 60. Höger 3 i vägskäl. Ja. Grus. Ja. Till vänster 2 plus. 120. Vänster 5 minus 60.
Höger 5, halv lång 40. Varning hårnål, vänster vägskäl. Trång 200. Så där, ja. Krön 120. Höger 1 i vägskäl. Varning sten inner. Alltså höger 1 i vägskäl. Varning sten inner. 350. Nu går det bra igen. Ja, nu går det riktigt bra igen. Dubbelvarning. Chikan. Håll vänster. 50. Höger 4 minus över krön, trång till vänster 2 plus. Till vänster 2 plus 80. Höger 3 plus 200. Gäller att ha fart där. Ja, gäller att ha fart, vet du. Vänster 4 över krön, nyper 4 minus 100. Dubbelvarning, krön. Vänster 4 plus över bro 60. Hårnål, höger vägskär, trångt här. Till vänster 5, 50. Vänster 5, till höger 2 plus 50. Vänster 4 plus vid krön till varning. Vänster 4, sten inner. Upp 40, höger 2 plus. Upp höger 2 plus. Nyper över krön till vänster 5. 80, vänster 5 minus till höger 5. Varning, sten inner. Nyper 4 minus. Till vänster 5 över krön. 450, det gäller att hålla fart sen då. Kom igen. Höger 2 i vägskäl. Trångt. Men, 100, det blir här framme där. Den är lurer, det vet jag. Ja. Vänster 5 över krön, 120. Krön till varning, kort vänster 2 plus. I vägskär, varning, smalt. 80. Ja. Höger 4 över krön, vänster 3 plus, smalt. Till höger 5 minus, till höger 4 plus, till vänster 4 plus. Till höger 4, till vänster 2 minus, nyper. I höger 5, 80. Höger 5 minus över krön, till krön 30. Vänster 3, varning, sten inner. Nyper ner över krön, till höger 2 plus. 40. Vänster 4 över krön, 40. Vänster 3 över krön, 60. Höger 5, 60. Vänster 6 över krön, trång till höger 3, lucka. Varning här då. Höger 3, lucka, 80. Höger 4 över krön, 30. Vänster 3 till höger 5 över krön, 40. Kort, höger 3 plus, smalt, 50. Höger 2 plus, nyper. Höger 2 plus, nyper. Till vänster 4 plus. Till vänster 4 plus över krön, sten inne förbi hus, 40. Höger 2 plus, höger 2 plus. Vänster 2 minus, trångt. Höger 2 plus, sten inner, 80. Vänster 3 minus, nyper, 50. Höger 5 över krön, nyper 2. Nyper 2, trångt. Och vänster 2 plus till mål. Ja, det gick, ja, det gick riktigt bra det, tror jag. Kameran. Han står där, vet du. Men det var i mitten på sträckan inom vägbyte, men jag vågade inte kasta in den för det var så hårt. Ja, jag förstår det. Ja, jag förstår det. Ja, jag... Inte... Han blinkar. Det gick bättre sen. Ja, då, det gick riktigt bra sen. Hallå, hallå! Jag tror du skulle få punka, jag har det small som... Ja, jävlar, det small. Men vad fan har det inte av än, den jäveln?